Och Sebastian Valfridsson, först och främst, och varmt välkommen till Hudik och till Hudik Hockey. Tack så mycket. Berätta, varför blev det Hudik i år för dig? Vi hade en bra dialog från början. Rakt igenom hela vägen. Och jag vet, jag har mött Hudik ett x antal gånger nu här senaste åren. Och vet att har alltid ett bra lag i mig och krigade varje år. Och jag känner att jag vill vara med på den resan. Som du säger, du har mött Hudik ett par gånger. Vilken är bilden liksom du haft av Hudik innan du kom hit? Nej, alltså det är ett stort och starkt lag. Svåra att vinna mot. Jag tror inte jag har... kommer inte ihåg om jag har vunnit här någon gång. Det är som sagt alltid ett bra lag varje år. Stora, tuffa att möta. Du spenderade förra säsongen i Brödernas Väsby. Hur blickar du tillbaka på den säsongen? Var lite upp och ner för egen del. Blandade och gav lite grann. Fick väl upp lite utav den offensiva sidan jag har. Men annars, ja. Jag vill ha en högre lägsta nivå. Och när du var här i Hudik, var det drygt en vecka. Vad är dina första intryck av klubben? Nej, men bara bra hittills. Bra gubbar har att göra med. Blivit välkomnad på ett bra sätt. Har inte hunnit sett så mycket av staden än så länge. Men det kommer väl till. För de som inte känner till dig då, hur skulle du beskriva dig som back? Tvåvägsback, som jag sa där innan. Jag har lite av det offensiva spelet också i mig. Men vill väl liksom här på senare också vara en stor, stark back. Använda min kropp, spela fysiskt, bidra på det sättet. Och du har ju varit med och tagit upp Nybro tidigare till Hockeyallsvenskan. Vad skulle du säga det året var nyckeln till att ni tog steget upp? Det var väl egentligen en ganska stökig säsong. Vi sparkade tränare, tog in ny, sparkade igen. Så det var ganska turbulent det året. Men det tror jag som gjorde att vi tog klivet upp var väl egentligen att vi hade en bra lagsammanhållning. Vi fick liksom gå till varandra och det var vi som skulle göra det liksom. Så det var väl det först och främst. Är det där du skulle säga är det viktigaste för att Hudik ska ta steget upp i år? Jo, men det tror jag. Det är alltid viktigt varje år. Ha en bra lagsammanhållning. Och det sätts ju redan nu, första veckorna här. Att vi grabbar, ja, men litar på varann. Ställer upp för varann. Hittar på saker utanför isen. Så det är absolut viktigt. Slutligen, vad har du för förväntningar på både dig själv och på laget den här säsongen? Men jag tror vi alla har samma målsättning. Det är ju att ta klivet upp. Och jag vill vara med och bidra. Så mycket jag bara kan. Sen om det är att man snubblar in någon puck ibland eller använder sitt fysiska spel mer, så gör jag gärna det. Säger vi stort tack och en gång välkommen hit. Tack snälla.